tittar vi på nästa som är då den här som heter additivt rör. Och då ska vi börja med att bygga en liten skiss först. Vi tar samma sak. Vi väljer plattan och en skiss. Vi väljer, nu ska jag göra det lite enklare. Vi väljer en cirkel. Vi sätter en diameter på den och då väljer vi bara det som står. Men det här är viktigt. Centrum. Vi väljer ett avstånd där på 40. Okej. Sen gör vi en till. Samma visa. Vi väljer samma platta. Och jag väljer ett till cirkel. Och vi markerar. Det är lite svårt att komma åt de här. De är så ljusa så man ser dem nästan inte. Där väljer vi den. Och då väljer vi att den ska vara samma som de där två. Samma bredd. Vi tar det här avståndet till centrum. Fick jag inte med alla punkterna där. Den ska vi ta med. Och den ska vara 40 där också. Där har vi skapat nu 2 stycken skisser här. Vi ska göra en till. Den här så kallade svepningslinjen kan man säga. Och den lägger vi då i XZ. Vi går ner på visa snitt så vi ser de här bågarna här. Nu har vi måttet, vilket innebär att vi behöver egentligen inte markera de här. Men jag gör det ändå för att visa att vi får de här 2 markeringarna. Och så går vi in på front. Så vi ser vad vi håller på och jobbar. Vi väljer den här slutpunkten. Och det har att göra med att om man väljer den här så kan jag inte visa en liten detalj. Därför att då får du en exakt båge runt om som slutar plant. Den börjar plant och slutar plant. Men det ska vi inte ha, utan vi ska ha en lite mer sluttande båge där för att förklara, för att visa lite grann vad jag menar. Vi tar det avståndet till det avståndet ska vara 40. Så jag gör det enkelt och den dit ska vara 40. Så, då har vi skapat vår lilla första skiss. Återigen så är det så här när man då kommer i det här läget att man har väldigt gult. Man ser nästan inte skisserna här. Då kan man välja det här verktyget där borta. Där man kan ändra olika former på skissen. Och vi använder trådram i det här läget. Så där. Då ser vi allting i trådar. Och då kommer man åt att klicka på alla de här. För gör du en sån här skiss som ligger inne i en produkt eller inne i en kloss så kommer man inte åt att klicka på dem. Men väljer du trådram så kommer du åt alla de här prickarna. Eller alla linjer och cirklar. Så nu ska vi välja då första skissen där borta. Och sen går vi in, hämtar verktyget additivt rör. Då får vi upp den här markeringen. Och då lägger vi till en kant. Då tar vi den. Och här kommer det till det här jag nämnde förut. Om vi tittar här nu så ser vi att den har inte lagt sig platt. Utan den fortsätter helt enkelt som den slutade här. Tvärtom. Går man in här och väljer då platta linjer så ser vi hur den slutar liksom inte på cirkeln. Och då har vi en liten funktion längst ner här som heter snittomvandling. Och då står det konstant, det betyder att den slutar konstant där ringen slutar så att säga.
Och då kan man välja fler snitt, för vi har ju faktiskt ett tredje snitt här vi ska välja. Så klickar jag på den. Ska vi se, vi ska ta och välja trådram istället. Så där. Lägg till snitt. Då ser vi hur den kröp ner och la sig även där på samma. Trycker OK och så går man tillbaka till platta linjer igen. Här ser vi nu. Nu är den här bågen väldigt brant och det gör det att vi får en liten platt yta längst upp här. Hade vi haft en större yta här då hade den följt med. Men vi ska fixa till en liten grej här. Och då ska vi lägga en skiss till. Och då gör vi så att vi släcker ner additiv pipe först. Och vi tänder de här 3 skisserna vi har. Så där. Vi lägger en ny skiss. Och den vill jag då lägga i XZ. Vi hämtar det här lilla verktyget igen. Där vi markerar våran båge och då ser vi, då fick vi en liten punkt här uppe som är lite hjälpmedel. Vi lägger en cirkel där. Så det kan vi göra. Och trycker close. Då har vi fått en cirkel till. Vi lägger upp den i bodyn. Vi tänder våra additivt rör som vi ser där. Och då ser vi att då har vi en liten ring till. Vi högerklickar på additivt rör och redigerar det. Vi går ner till visa snitt och så lägger vi till det här snittet också. Och ser vi att vi lyckades fortsätta med själva bågen hela vägen ner. Vi går in och väljer OK där. Så kan man göra. Nu är den här solid, vilket gör att man kan alltså, om man nu gör ett handtag exempelvis, vilket det ser ut som, så kan man även göra små hål här. Den är som sagt solid. Så lägger jag en ny skiss här på. Och så gör vi några små hål. Jag ska göra dem snabbt där. Vi gör de där 2 lika stora. Jag ska flytta dem lite grann. Vi ska ta och centrera dem. Att de är centrum mot varandra. Vilket gör, flyttar man en så flyttar man båda. Sådär. Vi väljer skissen och så använder vi den här pocket. Som sagt, pocket går alltid ifrån oss, inte uppåt. Och då väljer vi omvänt. Så kan man gå in här och välja igenom alla. Så får vi skruvhål även till det här handtaget. Så där, då har vi använt, då har vi gått igenom de här. Sen ska vi även titta på den sista som är då additiv helix. Då är vi tillbaka med vår gamla skiss. Nu ska vi titta hur man gör en additiv helix här. Återigen så pratar vi om samma sak. Nu har jag gjort en liten skiss, ser ni. Den här går alltså inte att bygga horisontellt eftersom den ligger helt separat utifrån den här kroppen så att säga. Men om man nu gör så att man skapar en ny kropp där. Vi hämtar den sketchen och så kopierar vi den. Vi hämtar bara sketchen. Okej. Vi ställer oss i kroppen.
trycker Ctrl V. Så vi får den där. Vi lägger upp den i kroppen. Och så markerar vi den och så gör vi då en helix. Då ser vi, han jobbar fortfarande uppåt som vi har sagt tidigare. Men jag vill ha den horisontellt. Där. Du var med vad jag gjorde nu. Därför att det är så här att om man då väljer cancel. Här ligger samma sketch. Så väljer jag den sketchen som ni ser. Den är grön. Och så väljer jag då en helix. Då ser ni att den måste in i en kropp först. Då gör vi så här att vi högerklickar på den kroppen och växlar så att den blir aktiv först. Jag markerar den. Och så gör vi då en helix. Och då ser ni att den jobbar uppåt. Eftersom den kommer i kontakt med kroppen här. Men däremot om jag väljer då att den ska vara horisontellt. Då fungerar det inte. Då ligger han kvar sen ner. Så vi trycker cancel. Och så går vi in och väljer den kroppen att den ska vara aktiv. Det här är också jätteviktigt. Om du försöker göra någonting i den här kroppen som inte är aktiv så får du alltid den här kommentaren. Då får ni den här kommentaren att man måste ha den aktiv för att kunna jobba med den. Så vi markerar den att den ska vara aktiv. Vi väljer sketchen och sen gör vi då en helix på den, eller en revolv fast den följer en helix och vi ska ha den då i den horisontella. Där har vi den. Och då är det så här, här finns det lite olika alternativ också. Det finns 4 stycken. Det finns pitch and turns. Och pitch, det är avståndet från den punkten till den punkten. Så väljer jag pitch height. Ska vi se, lutning, där har vi den. Det är 16. Så väljer jag 20 där. Och ökar den från 16 till 20 här. Och höjd är ju därifrån till den här. Sen kan man välja då någonting som heter pitch and turns. Det betyder att vi har 20 hit bort. Och vi har 2,52 varv. Ni ser, den slutar inte exakt. Där har vi första. Här ska han ju sluta om det är 3 varv. Så sätter jag en 3 där. Då slutar han exakt. Då blir det 3 varv, ser vi. Om jag väljer 40. Nu vart det något tokigt där, tror jag vi ska se. 4 vart det. Om jag väljer 40 ska det vara. Så. Och så väljer jag att det ska vara 6 varv. Ser ni? Då har jag valt alltså att den ska vara 40 och 6 varv. millimeter. Sen har vi då, och just det står 0,6 varv står det. Sen kan man ju välja då height and turns. Då ser ni att det är 240 millimeter. 200. Då kryper han ihop. Det är fortfarande 6 hela varv. Så här kan man ju styra 6,2 om man vill. Då ser ni att den går lite längre här. Och där har vi då hur vi kan ändra, och så kan man även ändra konvinkeln. Så sätter jag 15 här exempelvis. Då har jag ändrat så att det blir en kon utav den, vinkeln på den på 15 grader. Sätter jag 40. Det ser ni. 40 i vinkel.
Och där har ni lite grann hur man kan jobba med de här. Men tänk på det att se till att antingen en separat kropp eller också får man se till att man kopplar ihop det på något sätt med den ordinarie kroppen. Han kan inte bygga någonting utifrån, alltså fritt utanför kroppen. Så där har jag gått igenom lite grann. Och jag ska ta lite kort bara här när det gäller de här olika andra. Vi tar ett nytt dokument så vi tömmer sidan. Här finns det någonting som heter primitiver. Och det finns ju flera stycken här. Det finns ju cylinder, det finns sfär, alltså det är boll kan man säga. Kon, ellips, torus, prisma och en kil. De finns också här i där man tar bort. Så här kan du alltså använda de här att ta bort material. Men vi ska ta det i nästa omgång. De här finns också i Part Workbench. Ligger här borta. Cylinder, kon, torus och så vidare. Allihopa ligger här. Plus att det finns lite andra material. Men vi ska ta en lite i taget. Så där har vi gått igenom de här gula ikonerna. Så nästa gång så tar vi de röda. Så hoppas att du har tyckt att det här var okej. Så går vi igenom vidare sen. Men lycka till med ditt skissande. Och så hörs vi. Hej!